Oh!
Tack för det. Kom igen, Lugi! Lugi! Jobba nu! Gå igen, Nara! Jobba nu, Lugi! Gå på dig då! Går! Kom igen nu, Lugi! Jobbar vi! Kom igen! Fortsätt kämpa! Snyggt jobbat, Lugi! Fortsätt så! Bra, William! Gillade! Bra, Lugi! Mycket bra, Lugi!
Snacka nu, killar! Henke! Det är bra. Bra, Lugi!